Jag har främst tänkt ge er en kort överblick över EUs utrikes- och säkerhetspolitik, först institutionellt och sedan på det materiella planet. Och inledningsvis vill jag återkalla att för Finland var medlemskapet i EU framförallt ett sätt att markera värdegemenskap. Unionen uppstod i tiderna som ett fredsprojekt och unionens mest grundläggande mål är att främja freden, unionens värden och folkens välfärd. Och Finlands medlemskap i EU var och är också ett säkerhetspolitiskt val. Europeiska unionen är den viktigaste operativa ramen för Finlands utrikes- och säkerhetspolitik och en viktig säkerhetsgemenskap. Finland deltar aktivt i utvecklandet av det.